med Midnight Sky. Och Anna Bystedt fick precis en bild av ett gäng sminkade killar på väg i bilen till studion då. Mm. Det är tydligen fullmundering. Det var Paul Stanley på bilden och Ace Frehley, va, tror jag. Ja, det kan man ju tro att det är. Det här är faktiskt ett gäng skånegrabbar som kallar sig för... Är det inte Kiss? Nej, exakt. Det är Reggae Kiss. Det är alltså ett gäng musiker, duktiga sådana, som satt en kväll och spånade lite grann på att göra Kiss-låtar i lite reggae-takt. Mm. Och det har blivit stort och det har blivit populärt. Det är viral succé och de kommer till oss idag. Precis, och medlemmarna i Kiss har ju till och med gjort tummen upp och delat just Reggae Kiss i olika videos och låtar. De kommer hit och spelar live i studion alldeles strax. Fredag morgon, du lyssnar på Guldmorgon, och senast i musikblandningen så var det Simply Red med Stars. Och nu har vi ju fått fint besök i studion av Reggae Kiss. De är ju sminkade, det är ju både Paul, Ace och Vinny. Och hur startade nu gruppen Reggae Kiss? Lite av en slump. Vi hade nog tagit en backstage-öl när vi bestämde oss för att vagga i baktakt och spela Kiss-låtar på ett nytt sätt. Och sen så tog vi och träffades i min studio, jag och Reggae Ace här, och lekte lite grann under en bib som slank ner, och så gjorde vi en låt som vi la ut på nätet, och den tyckte Kiss själv om direkt, så att vi fortsatte. Du menar det, att de har verkligen likat er, om man säger så? Ja. Jag läste att Paul Stanley har hört av sig till er, eller? Ja, alltså de har lagt upp på Facebook och Twitter och en massa ställen om oss, och de tycker vi är duktiga, så det är kul. Men det är ni själv som har kissnördar allihopa? Ja. Vem är värst? Ja. Vi är nog rätt goda kolsupare allihopa, tror jag. Men kan ni berätta någonting om Kiss som ni tror gemene man inte vet? Jag ska säga Paul Stanley döv på ena örat, tror jag inte många vet. Och det här med sminkningen då, för ni sitter ju här hos oss den här morgonen rätt så läckert sminkade. Fick ni hjälp med det, eller har ni lekt fram själv hur ni ska se ut? Ja, vi sminkar oss själva, precis som Kiss faktiskt gör. Okej. Okay. Ja. Mm. De har alltid sminkat sig själva. De har aldrig använt sminkhälsa till det hela? Nej, utan det är en del av ritualen. Okej. Jag har hört att en dröm för er är att spela på den berömda Kiss Cruise. Stämmer detta? Mm-mm. Och berätta om denna. Ja, men Kiss själva har ju en kryssning som går till Jamaica varje år. Eller åker runt där i Söderhavet. Mm. Kan det bli bättre än svenska Reggae Kiss där? Alltså det tror jag faktiskt. Men ansöker man om det då? Hur får man chansen att komma med, tror ni då? Vad är det som gäller där? Ja, bra fråga. Ja, vi väntar väl på ett samtal helt enkelt. Det är så det är. Alltså. Nu ska vi få lite livemusik. Här är Reggae Kiss med låten Rock and Roll All Night. Shouting, yeah! I wanna rock.
noise, pick it up, pick it up. Hey, well, I wanna rock and roll all night. Let me all the way to your bike now. I wanna rock and roll all night. Let me tell you, let me tell you. Och på en nya skiva så är ju Bruce Kulick med och spelar. Bruce Kulick som jag har spelat i gruppen Kiss i många år. Stämmer det? Det är rätt och riktigt. Hur gick det till? Vi skrev till honom och frågade om han skulle tycka det var kul. Och det tyckte han, för han tycker att vi också är bra. Ja. Han kom till er, knackade på dörren. Hallå. Får man vara med? Men var ni inte nervösa då? Jag stod faktiskt och hoppade lite upp och ner som en 12-årig. Ja, ja, ja. Ja. Men du, ni har en svensk rätt stor kille med också, vid namn Janne Schaffer. Ja, det har vi. Ja, hur hittar han här och ni honom? Vi känner Janne lite grann, vi har spelat på honom tidigare. Och sen så är det ju så att Janne har ett unikt band till Bob Marley faktiskt. Det kan vara inte så många som känner till det, utan han har faktiskt spelat med Bob Marley och var alltså personlig vän med honom. Alltså innan Bob Marley blev stor, precis i början på 70-talet, så var han en lite så här framstående låtskrivare på Jamaica som flög ner honom till Sverige för att göra musik till ett filmprojekt som Janne Schaffer jobbade med också. Okay. Visst bodde han i någon slags källare? Precis. Bob Marley, de inhyste honom i pannrummet i fyrvåningshus i Solna, va? Ja, helt sjukt. Och där sitter han och Janne har spelat upp det för oss. Alltså han har på kassett när Bob Marley klinkar fram på en halvostämd gitarr det som skulle bli Stir It Up. Så läckert. Ja, det är fantastiskt. Men han kan ju inte ha några problem heller, för han är ju sminkad som en zebra när han är med Electric Banana Band. Ja, ja. Funkar detta här nu också? Det var ingen tvekan. Janne hakar på det här med en gång. Och vi har besökt denna morgon av Reggae Kiss och ni har förberett ett litet Kiss-quiz för oss, eller hur? Det är rätt. Vi har klurat lite grann. Oj, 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 oj. Men ni är ju Kiss-fantaster och ni känner ju nästan killarna, så att det är väl inga problem för er, eller? Nej, det är det inte. Och vi har hört att ni kan en hel del. Ja. Är ni taggade? Oh, mycket. Jag kan ta första frågan. Det var nämligen så att inför fotograferingen av Kiss första album så hyrde skivbolaget in en professionell sminkös för att sminka upp grabbarna. Och alla utom en valde att sminka sig själva. Men det var en som tog hjälp av den här sminkösen, vilket resulterade i att det omslaget, han har en helt unik sminkning som man aldrig haft varken förr eller senare på det omslaget. Då är frågan, vilken medlem lät sig sminkas? Peter Criss. Korrekt! Bra fråga. De hyrde även in en ett gäng ballonger. De tänkte att de var clowner, fast det var de inte. Det är så här, det är en i Kiss som älskar småkakor. Vem är det? Vilka, alltså det är skitsvårt. Ja, det är det ju. Småkakor. Henrik. Ja, jag gissar på Gene, han verkar vara en gottegris. Korrekt! Yes! Oj, oj, oj! 1-1 alltså. Det är imponerande. Det är ditt ämne, kakor. 1-1 står alltså nu. Och lite smink. Oh, den här får vi se om ni kan. Ja, det finns, eller fanns en exklusiv restaurang i Göteborg som mitt i matsalen har liksom som en damm. En bassäng. En bassäng kan man säga, där maten kommer åkande på små båtar. Och när Kiss var där 1980 tror jag det var, så var en uppfriskad ace där och fick liksom feeling och hoppa i och badade i den här bassängen. Han körde King Kong-style, han tog liksom båtarna ifrån. Så det slutade med att han blev portad därifrån. Ja, utslängd. Ja. Då är frågan, vad hette den här legendariska restaurangen? Vad skulle jag nästan kunna? Hade du varit i Malmö? Ja, nej, det... Så har du säkert någon restaurang som Leif Mannerström hade. Ja, ja, jag passar. Det är möjligt, det vet jag också. Jag tror inte han var inblandad i det faktiskt. Den hette... Räkan. Åh, jag skulle säga det. Jag hade det på tungan. Då får du ett halvt poäng. Det tycker jag faktiskt. Åh, vad räkligt. Okej, så har vi utslagsfråga. Eller jag vet ändå. Men det är sista frågan. Ja. Paul Stanley. Han testade under några få veckor i början av februari en annan sminkning för att sedan återgå till sin gamla stjärna igen. Vad föreställde den här sminkningen?
Oh, det har jag läst någonstans. Mm-hmm. Det var innan första skivan var utgiven alltså. Nej, jag passade den också. Den kan jag inte. Någon annan, alltså, ja, han är ju Starman nu då. Starchild. Starchild. Det ska man vara. Nej, jag kan inte. Han var The Bandit, alltså banditen. Han hade en liten banditmask istället på sig. Och om man vill se detta, för det finns några foton på YouTube så här, så är det så att vår körsångerska, hon är The Bandit. Så det kan man se i vår senaste video. Där är hon faktiskt sminkad till den här sminkningen. Så det är lite incestuöst då att jag och hon sjunger tillsammans och länslas. Ja, ja, om man nu vill se mer av Reggae Kiss, kan man gå in på YouTube och kolla läget då? Det kan man göra. Det är nästan den bästa starten, tror jag. Alltså, det är väl på YouTube vi har de absolut mesta visningarna. Och så här. Det är där det har spridits. Det är lite av ett YouTube-film. Gå in på vår YouTube-kanal, Reggae Kiss. Där finns ju alla videos som vi har lagt ut och så. Men i och med att ni har varit på Guldkanalen så kommer vi spridas över hela världen. Ja, det är underbart, underbart. Jag tänkte vi skulle avsluta med en låt med Reggae Kiss. Vi ska spela den ifrån datoriet så att säga. Kan ni berätta vilken låt det är? Detta är den senaste videon vi gjorde. Den jag berättade om precis med banditsminkningen. Så detta är med Ica Mouse. Och låten heter? Den heter Calling Dr. Love. Vi tar och lyssnar på den och så tackar vi så hemskt mycket för att ni kom också. Big up. Tack. Reggae Kiss.